Jag heter Karin Karlsson och jobbar som verksamhetschef, bland annat med olika ekonomiska frågor till våra föreningar. Jag heter Jonas Andersson, jobbar som idrottskonsulent och träffar i mitt vardagliga arbete idrottsföreningarna ute i deras hemmiljöer. Vi har beslutat att göra möjlighet för föreningarna att göra satsningar inom tre prioriterade områden. Det kommer vara att jobba med trygghetscoach, att öka delaktigheten bland barn och ungdomar och att jobba med motionsidrott för vuxna. Och det här är tre områden vi tycker är väldigt viktiga att fokusera på och kommer därför att ge möjlighet till föreningen att ansöka om ett stimulansstöd för att utveckla verksamhet inom de områdena. Men Jonas, vad är en trygghetscoach? Jo, väljer föreningen att jobba med en trygghetscoach så utser då föreningen en eller flera personer som jobbar med trygghetsfrågorna i föreningen. Där jobbar man då bland annat med styrelsen, de aktiva, vårdnadshavare och ledarna i föreningen. Och tillsammans med konsulenten så väljer man ut passande material för just det jobbet som man vill trycka på. Ett ytterligare område vi vill fokusera på är att öka ungdomars delaktighet i föreningarna. Och ungdomar i det här fallet så tänker vi ungefär 13-20 år. Vad skulle det kunna vara för satsningar, Jonas? Här ser vi gärna då att föreningarna är med och skapar ett ungdomsråd eller en ungdomssektion som kan vara med och påverka föreningens verksamhet. Här ser vi att det är viktigt att föreningen väljer en vuxen person som är med och följer och stöttar arbetet längs vägen och även har dialogen upp mot styrelsen hur det flyter på. När det gäller motionsidrott för vuxna, vad skulle föreningarna kunna utveckla inom detta området? Jo, känner man att man vill skapa en ny verksamhet för målgruppen som riktar sig mot målgruppen 25-65 år så finns det möjligheter här också att kunna få stöd för detta. Varför är det viktigt att jobba med det området eller de åldrarna? Jo, men vi tycker att det är viktigt att man har möjlighet att kunna hålla på med idrott hela livet. Och här får man ju också fler aktiva och även kanske fler funktionärer och ledare till föreningen. Ja, men syftet med stödet är att skapa en trygg miljö för barn och ungdomar att vara aktiva i. Nu har vi presenterat lite mer de här tre områdena vi vill fokusera på och vi hoppas såklart att många föreningar nappar och kommer att ansöka. Om det är fler än vi har möjlighet att ge ett stimulansstöd så kommer vi se utifrån en både geografisk och idrottslig spridning att vi har många olika idrotter representerade och att föreningarna finns med stor spridning i vårt distrikt. Vi kommer att bereda alla ansökningar då efter ansökningsdatumet och kommer ge besked till föreningarna under vecka 9. De föreningarna som får möjlighet att vara med i satsningarna kommer sen att utvärdera sina projekt och vi kommer att dra lärdom av dem och sprida möjligheterna sedan även till andra föreningar. Känner du att er förening nu skulle vara intresserad av att söka något av detta stöden och inriktningarna så ta kontakt med er idrottskonsulent och bolla idéerna och så har ni möjlighet att söka detta stöd fram till den 10 februari och det gör ni genom att klicka på länken på vår hemsida.